Frank, vad tycker du om kvällen? Det var ingen bra kväll. Det var ju bra kväll. Ja, alltså kvällen var ju bra för övrigt då, men för oss var det kanske inte så bra, för att jag hade ont i sätesmuskeln och sen genrepet gick bra, men här så fastnade jag och fick ett hugg, så då tappade takten och det. Men det var ju bara att försöka dansa igenom skiten. Vi gör det så bra som möjligt, så att, men vi är vidare, det är det viktigaste. Syn bara på Charlotte, för vi hade ett bra nummer, så vi kunde fått lite bättre poäng. Men vi tar nya tag nästa vecka. Och vad var det som hände där bakom scenen sen? Hur ont hade du egentligen? Ja, det är inget bra. Så jag fick en spruta nu, en Voltaren-spruta, smärtstillande. Och sen så ska jag få några behandlingar under tiden som jag tränar. Men det här är inte lika hårt som de tre första danserna. Det är snabba danser och nu är det lite lugnare. Så kanske vi får lite flyt på den vägen då. Är det någonting du har lidit av länge det här? Nej, det är rent, alltså hör du, och nu bryter ni ner mig. Man är utsliten, alltså det är 5 timmar om dagen. Det är hårt, det är högklackat. Ja. Men det är dansen som har gjort det? Ja, det är det. Du vet, det är fan ingenting man gör bara så här över en dag. Men vi har ju kört hårt då, men vi kanske ska dra ner det någon timme per dag. Men du kommer fortsätta som vanligt, eller vad händer nu? Ja, för fan. Vi kör. Ta nya tag, hem och slicka våra sår och så kör vi.